Det här är en båtmotor, inte en bilmotor. Men när det gäller bilmotorer så lämnar folk alltid in dem på serviceverkstad och får allting gjort och skött av verkstaden. Men av någon anledning så väljer många efter garantitiden på en båtmotor att börja serva själv. Gör inte det. Verkstaden, den kopplar upp den på en dator, läser av felkoder och byter inte bara olja och filter som man kanske gör själv. Så att fortsätt att ge båtmotorn kärlek genom en verkstad, men samtidigt håll koll på serviceboken så att de inte missar att göra någonting som är inom intervallerna som finns. Impeller, kamrem och annat. Ge båtmotorn kärlek på samma sätt som ni kostar på bilen. Det här är ju en traditionell DC. Den ser ut som de princip alltid har gjort, känns det som. Nej, men det här är väl den sista generationen när de såg ut ungefär så här. Sen började det hända ganska mycket saker med stolar och instrumentpaneler och det blev kantigare. Så gillar man runda saker, då ska man satsa på en sån här årsmodell.